2251. Matte 2b, matte 2b, c. Och matte 2a, 2342. Produkten av två på varandra följande positiva udda tal, udda heltal, är 1155. Antag att det mindre talet är x och är skriven ekvation. Vilket är det mellanliggande heltalet då? Det var det de vill att vi ska göra. Vi skulle ta den mindre udda tal som x. Så kan vi väl göra det. Det är den som de vill. Vi tar a där då. Och sen skriver en ekvation. Och det ska vi x då. Och produkten av det nästa. Om det nästa ska vara plus 1, men det ska vara udda tal igen. Så det ska vara x plus 2. Och så om jag har en udda tal som är 13, det nästa är 15. Och då har man plus 2 hela tiden där. Det nästa är 17. Och det är plus 2 också. Och det är därför att det finns plus 2 där. Är lika med 1155. Så har vi x upphöjt till 2 plus 2x där. Om vi har minus 1155 nu då där. Minus 1155. Så har vi negativ 11 minus 1155. Oj, förlåt. Nej, det gick inte så bra där. Där har vi en gång till. 55. Är lika med 0. Då har vi p. Är lika med 2. Och q är lika med negativ 11, 5, 5. Jag ska ta bort den här nu. Vi behöver inte den här nu mer. Okej. Pq. Har vi x är lika med. Varför behöver vi det? Därför vi måste ha den mellanliggande jämna heltalet då. Det vet vi inte vad är de först, är de två då på varandra. Alltså på varandra. Så har vi negativ 2, vidare med 2, plus minus rutan ur. 2, dividerat med 2, i kvadrat, minus negativ 11. 5, 5. Så har vi negativ 1 plus minus. Det ska vara positiva, så vi behöver inte ha negativa där. Så har vi 1, det här är också 1. Plus 1155, så det är 1156. Mina räknaren säger så här. Vi tar det positivt bara, så har vi negativ 1 plus roten ur 1156. Så har vi 33. Så har vi x som är 33. 33. Det kan inte vara negativ. Därför är det positivt där. Så det betyder det nästa. X plus 2 är 35. Och i b, vad är svaret nu då? B här. Det ska vara 34 som är mellanliggande jämna heltalet.